flickan är bara 14 år. Hon vände sig om och om igen till familjen för att få hjälp. Hon blir mobbad i skolan hela tiden, den enda hon har vid sin sida är sig själv. Tankarna då snurrar i huvudet men ingen ser. Ingen ser att hon faller ner på knä och ber. Jag orkar inte mer. Hon orkar inte leva i denna skit hon lever i. Hon vill så gärna ta sitt liv. Hon är bara 14 år, varför ska hon ha de tankarna i huvudet? Det är ingen som henne förstår. Hon har djupa sår i hjärtat som blöder. Hon har bara en tanke som bedöver, det är att möta döden. Hon har svårt att se vad som är värt att leva för, eftersom hon aldrig får le. Men hon tror hon hittat vägen hem. Hon fattar sig mod och skär om handleden. Alla sagor slutar inte lyckligt, i alla fall inte den. Hon är din vän, hon är din klasskamrat, hon är din syster. Och hon skär sig varje dag men ingen verkar bry sig. Hon gråter varje kväll, hon hatar sig själv men ler i alla fall för ingen ger henne ännu hjälp. Hon höjer handen med ett raklag mot halsen, men bryter ihop och faller handen ner på marken. Jag måste göra det, det krävs bara en rörelse. Vad fan är jag att leva för, jag måste bara göra det. Hon vet att mamma har smärtstillande tabletter, så hon smyger sig försiktigt mot skåpet på toaletten. Och mycket riktigt så står burken där den alltid stått. Hon sväller rätt på köket, sen är redo att försöka om. Hon börjar gråta och tårarna forsar ner. Hon inser vad hon måste göra för att slippa lida mer. På väg till rummet börjar hon samla sitt mod igen. Det var det sista steget och för flickan gjorde det sen.